Med bara någon timmes varsel kan ubåt 137 befrias från sin ofrivilliga placering på Gåsöfjärden utanför Karlskrona. Nu har bergarna fäst en kraftig boxerkabel runt hela tornet på ubåten. Det enda stället som är hållbart nog att dra i. Intill ubåten ligger den svenska tullkryssaren 103. Hon har en viktig roll. För det är via TV-103s radio som ubåtens befälhavare, kapten Piotr Gushin, ska meddela sina landsmän från ambassaden i Stockholm när han är beredd att lämna sitt fartyg och låta sig förhöras av svensk militär. Under tiden löper ubåtens besättning i tornet gatlopp för världspressen. De tycks dock vara mer härdade än tidigare, trots att svenska kustjägare och fallskärmssoldater har mycket påtagliga övningar bara några hundra meter därifrån. Hur tycker du det är att ligga här ute nu? Ja, det är vi ganska vanligt med jobbet som vi har, så det är ingen skillnad gentemot det. Men nu är det liksom inte övning, nu är ni här under helt andra förhållanden. Ja, det stämmer, men det vi överför, det är sådana här förhållanden, om man jämför på det sättet. Hur reagerade du när du fick syn på ubåten och folket ombord och sånt när du kom hit först? Ja, det var en ubåt som satt där ute, det var ingen större överraskning. Men det är första gången du kommer så nära på det här viset? Så nära en utländsk ubåt, ja. Vi bevakar den här holmen som vi nu är förlagda på. Vi har därutöver under förmiddagen övat förflyttning och gruppering på andra delar av den här hästholmen. Det är vår uppgift här att visa styrka på platsen. Och det gör vi med jämna mellanrum. Det väcker väl en viss uppmärksamhet ombord på båten, kan vi säga. Hur visar ni den styrka, menar du? Ja, vi visar oss alltså. Oktoberregnet strilar ner på grundstötningsplatsen. Scenen är i princip densamma som den nu varit dygn efter dygn.